Man ska bara lova Espen att tänka på eller vad? Ska bara lova mig? Jag köpte handskar. You can just take... Jag vill host, jag ska bestämma. Det. Så jag har alltid handskar du kan stämma. Ja, hvis du betaler for den, så... Nej, du ska göra trials. Yeah. Det är värst jag spelar. Geronimo! Nu jag ska. Vad är det standardbanan? Ja? Ja, så vi alltid har spalten och bara. Yes, Dumbledore. Ja, Levi downloadar. Inte passa, vi inte download bros. Alltså det. Ja. Ja. Vi downloadar ting. Jag har alltid fått täpa henne. Jag syr att jag tror att vi ska med. Ja. Jag get... You're flushed Okej. out. Jag ringer så ut någon väg, det glömde det viktigaste. Man får stövsugaren här för veckan med. Stövsugaren. Ja, man finner stövsugaren i väskan. Vad ska jag säga på hoppa längd? Levi! Nu jag ska. Shoot me ner. Oh my god. Fireworks! Här finner man vart någon. Shut up, No more Levi mode for you! Nej! I can counter Levi. I can't believe it. Okej, Nej, kom. Stanna där. Jäkade. No! Knock, knock! Party is about to get pooped. Eyðun, det börjar faktiskt när vi har den. Nu är vi om konkurrenad. Stack så på igen att går det gav igen. Åh, det kan du inte snipa det. Det kan gå snipa vi. Levi, get out of here! Okay, shit. Headshots vi alla vattna. Ja. Den fria! Payback, sucker! Payback, sucker! Ja, det där ställning. Flash! Kom i värste, Símun! Kom i värste! No! I gave you my list description, okay? Looks. What? Ja. Jag har aldrig börjat toucha det. Ja, men det är såklart. Shit. Får du köpa mig bazooka, Jag har alltid räknat med att varsin låt. Nej! Där, bomba! Hey man. Wow, tatt vinner vi! Men inte tatt nå. What? Hetta för tatt vi. Jag kan prata för Jag säger inte. Trevligt att köra. Jo, jag ska komma upp här. Åka bil.
Shotgun sniper! Hvordan er det der bare? Jeg har hørt inn i det, og jeg Saker från in där. Wow! None of that. Oj, du tjänas för satan. Faz truque, mano. Fuck. Oh, no, no. I don't know the fire. Yeah, we go for the question that's really awesome. I think, guys. Stäck av. Everybody, vote and Shit, shoot that's your right! track. Stack up där! Skippa den ner. Shit! Alltså! All about the love train. Jag vill ha! Choo choo. Jag drar. Let's go. Inte. Vi ska göra det. Så vi kan inte göra Jag det. kan backa. Okej. Du. Framåt dig. Hej. Bye. Ah! Levi, tomorrow is about to watch you. Okej, jag går i här stationen. Kom fram. Rätt Levi. Uh-oh. Åh, då tack vi. Limbo! Uh-oh. Kom igen. Come. Ja, nej! Kom! Jag smär som sticklar stuka. Sutja. Take a bint där va? Thank you. Ja, lyckat och så där. Okej, det alltså. Ja, det är inte roligt det där. Vänta vi. Shake that booty. Ich finde. Åh. Kunde bara syna Esper. What the fuck? Na. Inte jag där. Jag känner mig själv alltså. Ja, okej. I did through it. Sniper. Hej. Esper! Hej! Gongi, var ska jag gå? Sätt dig campy, hej. Vad Åh! Sitter här. Och så... Se vad jag kan gesta, ha? Yeah. Vad är det? Tele. Okej. Jag campar. Okej. Jag campar. Tyvärr, vi är så tänka till vi till... Simon. Okej, Oh my vi tar god. lite. Woohoo! Jag tar fast hjärnan. Pröva. Ja. Vi tar bara Vad är kvar. det? Okej, Levi. Så då fick bara campa här. Hoppa med. Ja. Den suspect nothing. Nothing. Fan vad på er. Vill du grulla fram? Men jag inte grulla fram. Vilken kakor nu då? Dödet. We're unstoppable. Unstoppable team, man. Jag är fett högre, kom. No! Det är lejon! Jag är stonker, kom. Oh wow. Det är jävla coolt om det. Kom, hoppa. Kom. Den där gram här. Nej, färd tog 18-4. Är det björn att det kan bara? Ja, jag kom. Så var jag fram. Nej! No! Levi, kom. Tuff. With the human centipede there. Go! Titta för TV då! Ja, men... Nej. Oj! Jag vill halta fram efter. Och så... Ah! Ah! Nej!
Ni. I'm respecting you. Här. Man säger inte, kan man inte långt fram? Och så... det var det. Cat, Javidi. Kom här. Det var väldigt skönt. Alltså gör vi det här. Hej. Så säger I've been expecting you! Det ska jag inte ut. Oj! Oh! Anna, Server. Done. I've been expecting you. Hur brukar man ha? Ja, att du fäller den in här och du puckar och hoppar för att bygga. Vad man rycker inte? Au. Nu rycker jag. Robots. Never forget robots. Jag spär i axeln DT från Dexter. Ja. Bara knappen, bara self-destruct. Whatever so think it's laboratory. Up to even that scientist. Yeah. Hey man, no camping. You? Run! Run! Jag tror för en rehost då så. En tid vi vidare. Vi vidare. Ja! Raider! Skulle sagt näka. Du, Levi. Du, ikke? F er til, om kjører. Nej, ikke. Hjælp med. Okay. Okay? Trust me. Yes. Så snart så ting som jeg miste. Det var så ting man kan tagga. Ja. Tagg det upp. Grader. Ah. Jag tror inte Ash det är inte ju här som ber för. I've been expecting you. Sex och tror jag. Ah, shit. Damn. Det går upp. Damn. Är det omkring? Och det är det. Jag spottar. Störn. Booby-trappa visse. Det är fett långt. Det slutar med allt och sen. Jag fattar inte hur det Jag spär när ska clay pigeon. Särskilt med. Ja. Särskilt med. Ja. Gå in! Kom att du. Oh, Nej, Andrias. sorry. Nej, Clay pigeon. sorry. Andrias. Vad är det? Kan jag få... Åh nej, du kommer att gå släkt med dig, Andrias. The power is on my side, Andrias. Speaking of, hej Andreas. Jag tycker jag skulle köpa däck av bilen. Hi. Köpa däck av bilen, Andrias. Tryhards! Det verkar.